Ja, Marcus Holm, fredag och dags för semifinal mot Tjeckien. Ni var och kollade på Tjeckien igår. Vad är det för typ av lag? De är bättre än vad de varit tidigare tycker vi. De är väldigt löpstarka, de är relativt stora i kropparna. De springer på allting kan man säga. Till och med när de spelar boxplay så är de ute och jagar. Så att det är väl deras styrka att de ger sig inte. De kommer ha publiken i ryggen också här, så att det kan bli en tuff match. Har du någon gissning om hur de kommer att ställa upp mot er? Ja, de spelade ganska offensivt mot Schweiz igår. De var uppe och pressade och växelstötte ganska högt upp och aggressivt. Nu har de spelat jämnt med Schweiz tidigare men har större respekt för oss. Så att, vi hoppas ju gärna att de går upp och stöter lite grann på oss också. Men förmodligen kommer de backa hem, tyvärr. Eran startuppställning då, hur ser den ut idag? Ja, det är ganska likt som tidigare. Vi har Elin i mål och sen kör vi på som 3-5 som vi har gjort tidigare här under veckan. Vi har Frida Nordström går in igen. Hon har varit lite förkyld men hon går in från start igen här. Och nu när det är dags för slutspel, vad betyder spelare som Emelie Wibron och Anna Wik som har varit med och spelat de här stora matcherna förut? De är jätteviktiga för oss. Det såg vi igår att det var 1000 personer på läktaren och många tjecker då som förde mycket liv, så att de har ju varit med om de här stora matcherna tidigare, så att de har vi stor nytta av idag förhoppningsvis. Ja, då är det bara att köra hårt då. Jajamän, tackar.